andra människor fick reda på det här. Och ostrontjuvar kom dit för att stjäla de största ostronen. De tog allt. Ingen brydde sig om att det snart inte skulle finnas några ostron kvar. Allt blev förstört. Men en dag när det såg som mörkast ut kom ett jätteostron från ingenstans. Han hade den största pärlan de någonsin sett. Och han kunde stänga sitt skal fortare än något annat ostron. Det dröjde inte länge förrän alla båtarna och tjuvfiskarna försvann. Och det gjorde jätteostronet också. För han hade annat att göra och andra ostronbankar att rädda. Men han lovade att komma tillbaka om det behövdes. Så det är bäst att kolla med honom först. Är det där verkligen sanning? Aldrig. Hur dumma tror jag att vi är, va? Ostronvaktare. Skäms du inte alls för att försöka slå i oss såna lögner? Nej då. Pippi skäms aldrig. Eller hur, Pippi? Det stämmer. Vänta ett ögonblick här. Finns det ingen människoätande ostron där nere? Nej. Bara en jättebläckfisk. Ha! Säkert att det inte är en jätteguldfisk. Bra försök, men nu går vi i. Det där är nog den största jättebläckfisk jag någonsin har sett. Vi måste hjälpa dem. Jag tar den vänstra. Fast det är svårt att mäta jättebläckfiskar, så det kanske inte är det. Man vet aldrig hur man ska mäta. Kom inte och säg att jag inte varnar er. Varför kan vi inte... Du tror inte att jag tänker bli lurad av någon historieberättande rödhårig tjej? Nu, titta här. Jag skulle ogärna åka från Kappa Kappa Cup utan att ha sett några pärlor. Det skulle väl vara väldigt tråkigt. Du kan ju visa honom dem du har, Tommy. Jag tror inte att jag borde göra det. Jag har faktiskt blivit tillsagd att vakta dem. Åh, snälla. Bara så att vi kan säga att jag har sett dem. Ska ni inte vara snälla mot turister? Mm? Visa dem, Tommy. Ja, okej då. Här. Ja, nej. Tyst! Och värst vad de glänser. De skulle bli trevliga souvenirer. Och spelkulor. Va? De är bra att spela kula med. Spelkulor? Spelkulor? Spelar de kula här? Det är nationalsporten på Kurrekurreduttan. Tommy är mästare i sin åldersgrupp. Ja, så det är han. Gratulerar. Jag vet ju att du är mycket bättre än jag. Men det vore en ära att få spela mot dig. Vill du spela mot mig? Ja, bara på kul. Så att jag kan säga att jag har spelat mot mästaren. Bra gjort, ja! Där borta. Oj, jag såg inte det. Tack. Bra, Tommy! Ja! Yeah! Det där var allesammans. Ja, jag har ett förslag. Hur vore det om vi spelar om alla kulorna? Ett kast, vinnaren tar allt. Jag satsar allt jag har, till och med kläderna. Jag vet inte. Du är inte nervös, va? Kom igen nu, överens? Ja visst, om jag får kasta. Visst, lilla stumpan. Gärna för mig. Och med kläderna, Buck.
inte nu, Pippi. Då är vi illa ute. Tjejer kan inte spela kula. Visa dem, Pippi. Bra, Pippi! Jag lägger det här på en säker plats medan Tommy samlar upp kulorna. Nu? Nu! All right, nu tar jag pärlorna. Spring, Annika! Efter dem! Kom igen! Vänta! Tror du inte det här är fel väg? Över nu! De kommer närmare. Hur ska vi göra? Ta tag i lianen fort. Där är de. Kom, vi svingar oss över. Åh nej. Jaha. Och vad har vi här då? Listring alla passagerare. Vi är nästa lian. Om det där lilla tjejen klarar det, så gör vi det! Där åker vi inte! All right, ta dem! Hallå, det var ju här vi startade. Tro inte att ni kommer undan! Vi väntar ute! Snart blir ni hungriga! Det har du rätt i. Allt vi har här är bananer och kokosnötter. Och det klarar vi oss inte ens en månad på. Förbaskade ungar! Det måste finnas ett annat sätt. Säg mig! Är det inte din häst som går där nere? Åh nej! Han kommer att bli hästkött när jag släpper den här stenen på honom. Om du inte ger mig pärlorna, vill säga. Hjälp till här, Bob. Spring, lilla telefon! Det är ingen idé. Han lyssnar bara på mig. Spring, lilla gubben! Spring! Om han lyssnar alls, vill säga. Ja, nästan där! Stopp! Du vinner! Vi kommer med pärlorna! Försiktigt, bossen. Det kan vara ett trick. Ja. Hörru du! Lämna dem där så kommer vi och hämta dem! Som ni vill! Här kommer vi! Trodde du att de var smartare än jag, va? Nu kommer de hitta alla pärlorna och det är mitt fel. Nej då, och man kan aldrig veta. Kanske det går bra ändå. Men ta hand om lilla gubben nu, är ni snälla. Hoppla iväg! Spring då! Spring då, lilla gubben! Bosse, titta! Pärlor! Miljoner pärlor! Nej, biljoner! Det här måste vara lagret till rika! Rika, vi är rika! Vi är rika, jag är rik! Du är rik, jag är rik! Åh, vi är rika! Hörru, vänta! Vi måste få ut allt det här innan de som bor här kommer tillbaka. Fyll dina fickor? Jag har inga fickor. Vi har inga fickor längre! Hur ska vi bära dem? Jag vet inte! Låt mig tänka. Ja, vi går väl och hämtar en säck och tar i. Tänk om hon väntar på oss. De är borta. Kom igen.